det nämns också facklitteratur och skönlitteratur att det är två olika ingångar. Det är ju viktiga aspekter att se liksom. Ja. En mycket känd person i Sverige, våran tidigare rektor här vid Uppsala, Stig Strömholm, han sa en gång att jag fick ju nästan lära mig att läsa på nytt när jag slutade som rektor. För jag hade bara läst, alltså snabbläst alla protokoll, alla texter och anvisningar och så vidare. Och går då tillbaka, jag tror inte det är sant för han var en så bred repertoar. Ja. Men det var ändå en markering han gjorde att det var två väldigt skilda läsarter naturligtvis, precis det du påtalar. Och där återigen Judith Lenger som jag nämnde tidigare, hon har ju beskrivit det här. Och skönlitterär läsning talar hon om som att utforska möjliga horisonter. Alltså man går in och det finns många tolkningar och det är ingen som kan säga att Caroline har mer rätt än vad Torbjörn har här. Utan vi har sett olika saker, alltså skönlitteraturen i sina allra bästa skepnader är ju den som ger de här enorma tolkningsmöjligheterna. Sen kan man ju inte kanske se att alla lyckas lika väl som skönlitterär författare. Men en god skönlitterär bok ska ju ge möjligheter till en mängd. Och det är det som blir spänningen och det intressanta i att läsa skönlitteratur. Att vi kan se våra olika perspektiv och vad vi har fått ut. Och helt plötsligt så kan jag upptäcka, men oj vad intressant det där Torbjörn har sett. Mm. Ja, nu ser jag ju det med hjälp av hans ögon och det han säger. Medan faktatexten är ju mer inriktat på att jag faktiskt, som Judith Lenger säger då, att man har en referenspunkt. Jag ska försöka nu förstå fenomenet acceleration. Mm. Och så gör jag olika utvikningar. Jag lär mig kanske formen för det. Jag lär mig hur det här kan skrivas eller illustreras i ett diagram. Eller jag läser om det. Jag gör olika fördjupningar åt olika håll. Mm. Och där gäller det att hålla en referenspunkt som hon säger. Och göra utvikningar eller utvecklingar från den. Mm. Och det är en annan typ av läsning. Ja. För då kan vi liksom inte, då kan inte du börja ha en egen tolkning av hur en form är för acceleration. För det är liksom så fastställt. Ja. Och det måste vi lära oss. Ja. Och där kan vi inte ha så olika tolkningar. Därför det är en helt annan typ. Precis. Och sen finns det de som ligger i gränsområdet. Om du har historieämnet som har mycket berättande inslag i sig naturligtvis. Och möjligheter. Och där vi kan fördjupa på olika sätt och vis. Men det är oftast att man ändå håller fast en referenspunkt där. Vi säger att nu ska vi studera amerikanska inbördeskriget. Och där finns det vissa historiker. Historiker A har sagt si och historiker B har sagt så. Och vi kan börja jämföra de där två sätten att beskriva det här. Men vi håller ändå en referenspunkt där. Och naturligtvis kan vi lägga till ytterligare någon referenspunkt. Där vi säger nej, men de där två måste ha fel. Det måste vara på ett tredje sätt och vi själva skapar det. Men det är ändå att vi har något fast där på ett annat sätt. Mm. Och det är en sån här grundskillnad. Och en annan känd litteraturforskare, Louise Rosenblatt, hon talar ju om skönlitterär läsandet som ett estetiskt läsande. Mm. Alltså att man går in i en estetisk process. Ja. Ja. Och medan sakprosa eller faktatextläsande pratar hon som ett efferent läsande. Efferent, om jag förstår rätt, det är någonting i kroppen med som strålar utåt. Ja, ja. Ja, med liksom neuroner och annat man tänker sig. Ja. Det är därifrån jag tror när jag hämtar det. Ja, ja. Men det är samma sak som Judith Lenger pratar om, att man har en punkt och så finns det strålar ut därifrån, men det finns liksom en fast det. Punkt ändå. Så det, och sen som de säger då, naturligtvis kan man läsa en skönlitterär text på det där mer efferenta och faktainriktade. Och det använder man ju ibland i skolan, som man använder skönlitteratur som kunskapskälla. Ja, just det. Ja. Det är svårare att tänka sig hur jag ska läsa en text i fysik och utforska de möjliga horisonterna. Det är lite svårare för mig att se den. Men vi ska inte säga att någonting är omöjligt, men det är lite svårare i alla fall att förstå hur det skulle se ut. Ja. Att göra det. Men där blir ju snarare det som jag har stött på när man till skönlitteratur vill ha studiefrågor. Mm. Och lärare ofta har efterfrågat det, då blir det ju lätt att man just har död på det. Då försöker man behandla litteraturen. Frågorna ger sig av boken individuellt för läsaren. Mm. Medan studiefrågorna är mer en trygghet för den
eventuella läraren då som ska hjälpa till att nu har vi gått igenom det och det. Precis. Då blir det och nu fel. Har jag kontroll på att du har läst den här självklara boken. Ja, precis. Och då vet vi att då gör barnen så att de tittar på varandra. Ja. Vad skrev du på det där? Ja. Du kan väl skriva av dig? Ja. Ja. Så att, jo, man kan ta död. Men man kan också använda det som en inspirationskälla. Mm. Jag har ju kollegor när jag jobbade i Malmö, en man som heter Jan Nilsson som jobbar mycket med skönlitteratur som en första ingång för att komma in i ett ämnesområde. Men då faktiskt få uppleva det som en skönlitterär text. Precis. Och sen kan man ta ett nästa steg och säga, du, vad tycker du om det här som beskrevs? Jag vet att han har ett tema som heter miljö tror jag han kallar det för. Och det börjar de med en text om vargar och hot från vargen. Men det är en skönlitterär text och så får uppleva den och sina egna känslor i relation. Men sen får de lista argument för och emot vargen. Och då har han gått över. Men han gör det medvetet. Ja. Han använder den som en inspirationskälla för att sätta igång en process av känslor och upplevelser och spänningar och utmaningar. Och sen använder han den som en kunskapskälla. Och det tycker inte jag är. Det är väldigt spännande. Ja, va? Det är det. Men då låter han det få båda de här typerna av sätt att läsa texten. Ja. Ges utrymme för i undervisningen. Lite av den här juridikprofessorn han krävde av sina elever eller sina studenter att de skulle läsa en viss antal Alzheimer heter han väl i Jönköping. Ja, jag tror han jobbar fortfarande med detta. Ja. Och det tycker jag är sympatiskt. Så att då tycker jag, då förstör man inte utan då använder man den och man använder den som en skönlitterär men också som något annat. Så man ger den stort utrymme på det sättet. Men det här är ju ett stort steg för många barn när de kommer in i faktatexterna. Mm. För vad som sker då och ju högre upp vi kommer i skolan, det är att det blir mer och mer ämnesspecifika ord. Och vi ser ju i forskning runt omkring det här med ordförråd och lexikon i en text att i de flesta texter säger man 90% av dem text av den här grundläggande basvokabulären som de flesta av oss har. Dock är sådana som är på väg in i språket naturligtvis. Den brukar ligga på uppåt mellan 6 och 10 000 ord. Mest frekventa 6 000 till 10 000 ord. Det är en sån här bas. Ja, precis. Ja. Om vi inte är inne på ett väldigt specifikt ämnesområde. Men, och de täcker 90% av texten ungefär. Textens innehållsord. Men de där sista 10%, de är ämnesspecifika. Och ju längre upp vi närmar oss, så att säga, de sista 5% är oftast mycket ämnesspecifika. Om vi går in i en text i historia eller idrott. Mm. Så kan jag kan läsa en text i fysik och jag förstår nog en del. Men genom att inte förstå de sista 10% så kommer jag säkert inte få ut särskilt mycket av texten. Och då är det ju avhängigt hur mycket barnet har med sig in. Eller hur texten är skriven, för man kan ju också förklara av sammanhanget. Man kan försöka förklara, Och då, det kan man göra, Men det är ju inte alla textord. När du kommer in på mer specifika ord, alltså om du tar begreppet fonem som jag använder som språkvetare. Jag kan ju skriva om det som ljud, men det är ju inte samma sak. Nej. Utan det är minsta betydelse skiljande enhet i språket. Ja. Och då får jag ju bara ytterligare ett antal begrepp som är ganska knepiga kanske. Att då ska jag förklara dem och så vidare. Ja. Och där kan man ju hamna i en karusell som man aldrig kommer ur nästan. Mm. Så det är ju inte att vi kan inte popularisera eller förenkla allt. Det går nästan inte att göra det. Och där får vi ju utslaget skulle jag säga. Och det syns ju oftast i fyran. Att många barn klarar sig upp till 3-4 ganska bra. Därför att då har vi ännu fortfarande texter som är relativt vardagsspråkliga i sin språkliga dräkt. Men när du kommer upp i 3-4 redan, då blir det en textchock för en del barn. Och i amerikansk terminologi så kallas det för the fourth grade slump. Alltså det är de barn som vi tappar i fjärde klass. Därför att det blir sån stor press på dem att läsa avancerade texter som är, bilden försvinner mer och mer, det blir mer skriven text. Orden blir mer komplexa rent grafiskt. Och orden står för företeelser som de inte kanske känt tidigare. Precis.